När ni slår på strålkastarna så tycker ni för en sekund att ni ser någonting där borta. Någon skepnad. Fast när ögonen vänjer sig så är det inte där längre. Där borta var? Längre bort inne i grottan. Inne i grottan? Ni hör ingenting, men hunden börjar skälla helt plötsligt. Såg ni att det var något där inne? Hej och välkomna till ett tredje avsnitt då av den här kampanjen som vi spelar in lokalt. Vi undviker livesändning på grund av det rådande läget i omvärlden. Jag vet inte om vi ska säga någonting om det heller, utan bara köra vidare. Nej, men det är väl mest att det var idag det brakade loss. Putin gick in i Ukraina och därför så kände vi väl inte riktigt att det kändes så fräscht att simulera ett krig där ryssen är aggressor liksom. Som vanligt. Ja, men det blir ju väldigt högaktuellt och respekt för ukrainare och ryssar och svenskar, så kan man väl se vart det barkar innan vi sänder. Mm. Yes. Kommer ni ihåg vad vi gjorde sist? Vi träffade ju de där civila och sen så åkte vi tillbaka med dunkarna. Vi lurade av dem. Åkte ner till den gamla, eller sprang ner till den gamla bilen. Och så när vi skulle ta oss vidare då började det lukta bränt. Stämmer det? Nej, vi har slått. Eller hann vi ge oss iväg? Ni slog det för att ta ur innan ni blev instängda. Precis. Läger nere vid floden. Yes. Så var det, ja. Där började det brinna. Och där började brinna. Och nej, det började brinna i skogen. Men ni hann därifrån innan ni blev instängda. Ja, just det. Och vi lyckades navigera oss ner till någon söder om vägen någonstans där. Jag kan ta upp på resekartan här, kanske ni ser. Vad heter det? En liten floddelta eller så vid floden där vid. Och det var väl där vi stannade då tills branden skulle brinna förbi, var väl tanken. Japp. Så det är väl där vi är nu då. Mitt i brinnande inferno. Eller? Ja, det sprider sig, men det är ju rätt mycket som redan är nedbränt här, så att det kommer inte hit till den här rutan. Alltså man får tänka på att det är 10 kilometer. Ni åkte mer än en mil bort från där det började brinna. Men ni ser ju rökpelare i horisonten, gör ni såklart. Därifrån ni kom. Ja, det är mycket skog där uppe, så att det kan ju. Men jag tänkte mer specifikt vad vi bröt. Jag tror det är aktuellt att börja när ni vaknar efter natten, tänker jag. Det är väl rimligt. Okej. Nu när ni är utvilade och har fått en full nattsömn så kan alla ta av en stress. En stress. Då så, dagen gryr och det är stark röklukt i luften såklart, och det är lite disigt på grund av, eller man kan röket i alla fall. Och det blir lite hostigt också för bröstet för det hela. Men ni känner ju ändå hyfsat relativt utvilade. Det är ju bara toppen på isberget av allt som hänt den senaste tiden då det här för er. Så ni känner er lite återhämtade och det är därför ni kan dra av en stress. Vad gör ni när ni vaknar här nu då? Hur mycket eldrester är det i skogen? Ja, det är ju inte. Ni åkte ifrån den platsen, så att det är den aktiva elden ser ni inte. Ni ser bara rökpelarna. Nej, men vi har ju 2 möjligheter som jag ser det. Ni får väl rätta mig om jag missar något. Men antingen åker vi upp till de där civila och ger dem bensinen och försöker pressa dem på förnödenheter. Nu när vi har våran Humvee med bestyckning, då har vi lite överläge. Alternativt så följer vi originalplanen att åka några kilometer nordväst och sen söderut. Så vi tänkte för att börja. Är det någon anledning till varför vi undviker Köping? Ja, det var lite Sovjettrupper här i närheten.
Jag är ju rädd, eller jag har ju en oro att de har kanske befäst de större tätorterna. Mm. Men det vet vi inte. Vi kan ju undersöka det för den delen. Ja, för om man kollar på den gamla kartan där så verkar vi ha ett tag till innan vi kommer fram dit de stora rysstrupperna var. Mm. Så vi skulle kunna sniffa omkring längs med den här Koping. Ja. Men då drar vi väl nordväst här nu då och så stryker vi, eller vi kan dra rakt västerut då och så stryker vi ut med Köpings norra delar. Så fastnar vi inte mellan Arboga och Köping. Ja, precis. Så har vi fortfarande skog att fly i. Så vi går in ett ö till Köping där. Okej. När ni lämnar ut, alltså det är ju en stor krater här. Just det. Är det inte detta som är På krater? vägen. Nej, kratern är på vägen här. Det är var den som- skogsbranden detta? Det är skogsbranden, precis. Okej. Vad innebär det att det är en stor krater där då? Kommer vi inte över till andra sidan vägen eller vad? Jo, det skulle väl ni kunna göra om ni vill. För annars är för att ju vad originalplanen att ta oss det är alltså en vägen. väldigt stor krater så att det är bortslagna träd och byggnader och allting runt omkring här. Det är alltså 1 kilometer. Alltså jag har sett framför mig kanske... Nej, jättestor 25 menade meter. jag. Jättestor. Ja, okej. Som en Som ni atom. börjar närma er. Ja, precis. Ni börjar närma er kanten Ja, okej. av. Ja, nej men då är det ju att ta oss runt som gäller. Då fortsätter vi upp nordväst som vi tänkte hela tiden. Då vill jag ha ett slag här. Okej. Och det är lite jobbig Köra terräng slag, och sånt. Förlåt, vad sa du? Köra. Precis. Vem är det som kör? Det Vad är har ni jag. för roller? Har ni satt ut i bilen där så man har lite tydligt? Ja, det gjorde vi. Jo men. Titta, dubbelt. Men då är det lugnt och då drar vi av bensin för det här också. Ska vi börja med det eller det tar vi efteråt så slipper vi mekaniken nu för att ni har så mycket bensin kvar ändå. Så kommer ni till nästa. Vem är det som sitter och spanar? Det är Där uppe i tornet. Det är väl jag. Ja, slå en recon. En spaning. En. Yes. Ni börjar komma fram mot vad som ser ut. Det är lite bebyggelse där i skogen. Och det verkar vara bevakat. Dirtman. Det verkar vara... Jag ser hus som verkar vara bevakade där framme. Jag saktar ner lite och ser till att motorn går på lite halvtomgång så att det inte låter för mycket. Drew tar fram en kikare och kollar vad det är för några där framme. Visst, det kan jag göra. Du ser ett gäng civilklädda personer med automatgevär posterade vid en bensinmack längre fram. Det ser ut som lokalbor. Gå fram. Du hade ju lite halvcivila kläder på dig. Du ser ut som en jägare och inte som en soldat. Så gå fram och försök utröna ifall de reagerar på ryssar eller inte. Hur många ser ut att stå där framme? Går det att se? Jag tänker att om vi kör fram bilen Det bara... är en handfull personer. Ni ser väl... Ni ser väl 4 ungefär just från er. Sök inte närkontakt med dem bara, utan backa upp till oss ifall de visar fientlighet. Okej. Ja, visst. Vi är beredda att köra fram om det behövs. Jag kliver väl ut och börjar försiktigt ta mig framåt. Och jag har ju motorn på bara så att det är klart. Ja. När du kommer närmare så
om ni andra håller på och spana med kikare och sånt också, så märker ni lite mer tecken. Ni kan slå recon, ni som håller på och spanar. Om ni vill se detaljer. Yes. Recon. Spaning, ja. Oj. Ja, du ser rätt tydligt det här torshammare och svastikor och mörka kläder och bindlar, och det verkar vara något form av gäng. Nazister här. Kan vara motorcykelklubben, va? Eller helt enkelt vigilantes som har gått lite bananas. Ja, jag tror vi får förbereda oss på trubbel. Drew, kom tillbaka! Hur långt har jag kommit? Hör jag Dirtman? Lå en tärning om du har tur. Har vi någon kommunikationsutrustning? Jag har ju en radio som man kan anropa allmänheten med, eller? Ja, så står det radio. Men har ni en radio var och tar ni med Nej, jag har ingen. Nej. Vad ska jag hålla för tärning? Det får ni lösa annars. Nej, men du hör väl honom, man skriker väl till det var rätt snabbt. Ja, vi har slog så bra. Vi har ju en ryssradio från förra bilen där. Den har vi inte installerat än, tror jag inte. Ja, men det kanske vi kan lösa vid nästa paus. Men just nu känns det som att vi kanske ska undvika de här tjommarna först. Ja. Ja, det känns inte som rätt individer. Finns det möjlighet att navigera runt dem? Ja, det är väl inte låta bli att ta den här landsvägen här. Ja, nej, men vi söker en annan väg lite runt om. Men vi visar liksom inte att vi försöker att... Alltså om det är öppet fält liksom, så visar vi inte att vi är rädda för dem, utan vi stryker ganska öppet så att vi visar att vi har tung bestyckning. Om det inte går att vara väldigt hemlig och gå en helt annan väg alltså. Då undviker vi dem såklart helt. Minska ner där. Ni hamnar i den här rutan då här. Får väl göra ett slag för dem här, hur de beter sig och reagerar. Henry, du vet att jag kallar dig trigger happy, va? Ni märker inte av någon reaktion från dem i alla fall när ni har en liten vida sväng. När vi har kört den där självsäkra sträckan förbi dem så ökar vi för att komma ifrån dem ifall de skulle förfölja oss. Jag tänker om det är ett motorcykelgäng så kan det vara lite mäckigt. Jag håller dem täckta så länge de är inom synhåll. Sen drar vi ner sydväst där jag pekar med musen åt det hållet. Nu får ni slå en recon till här då. Okej. Och jag vill ha till fordonslag. Vem slår och ska vi modda? Den som kör slår för att köra och den som spanar slår för att spana. Okej. Är det bara Henry där uppe som kan spana då, eller? Ja, det är han som är en som dedikerad spanare, så att det är han som spanar. Någon mod? Det är den modden i -1 som jag sa för den kör. Skogsvägen. Men det hade ju inte gjort så en stor skillnad på det slaget ändå. Det var ju bra. Nej, men det var inte jag som slog, det var han. Det var jag. Okej. Jag som slog för span. Okej. Du lyckas köra bra i alla fall. Och du skriker väl till där, antar jag. Eller du märker en vägpostering längre fram. Det enda, du måste ändå köra in på en skogsväg som går här. Jag är lite försiktigt för att inte stå i det öppna. Och så är det ju samma procedur igen då, att vi försöker att först bilda oss en uppfattning vad det kan vara för några och sen tar vi beslut efter det. Försöker väl spana lite mer nu då. Ja. Ja, jag försöker avgöra det för filurer som har den här vägposteringen. Ja, det är väl lätt att se för det är sovjetiska arméns uniformer de har på sig.
Okej. Ja, vi har ryssar här framme. Hur många? Det är lite fler, det är 10-tal här. Ja, då är det ju åt det här hållet nu då. Nordväst. Då åker ni rakt in i skogen då? Jajamän. Alltså finns det ingen väg åt det hållet? Om vi backar och så? Om ni åker upp där så är det ren skog. För då har ni undvikit 2 stycken vägar. Hur tät skog är det? Det går att köra med bilen för det är ju terrängfordon här. Jo, men hur tät skog är det? Det finns ju säkert någon traktorstig eller någonting där. Det har ju varit diverse skogsbränder så att det går att köra. Men jag brötar in i skogen. Yes. Då vill jag ha ett till slag från dig och ett till spaning. Yes. -1. Fan, jag är ju grym på att spana. Ja. Jag är grym på att köra också. Går väldigt bra idag. Ja. Det var väl tur det. Ni kommer till den här rutan. Det var det dit ni ville komma. Jajamän. Yes. Vad gör ni nu? Vi fortsätter nordväst igen. Dit. Ja. Ja, det känns som att vi har passerat Köping. Det var redan uppköpt. Ja. Yeah. Det är ett bökigt kör i skogen så du får köra tillslag. Yes. Och en till spaning då. Det ser ut som jag har... Så. Yes. Lätt. Henry, du ser några kroppar längs vägkanten här ser ut som. Ja, Eller vägkanten i skogen här. Dörfman, det ligger kroppar här framme. Drew, gå ut och kolla om vad det kan vara för någonting. Japp. Så fort vi har stannat så hoppar jag ut och tar mig bort mot kropparna. Du var på alerten här nu. Yes. Yeah. Trigger Henry. Slå en recon. Yes. Bilen är på tomgång som vanligt. Oops. Är det för att se omgivningen eller för att se kropparna? Kolla på kropparna. Du får ingen minus på det här. Jag bara menar att jag har plus ifall det gäller själva där kropparna är. Ja, det är kropparna. Då får du plus. Yes. Det är ett undersöka kropparna som jag vill ha ett recon på. Det är bara ifall jag lyckas. Så okej. Det gjorde jag inte. Du kan ju pressa slaget om du känner för det, men... Ja, det är ju inte så dumt. Då tar du en stress i så fall. Minst. Ja, jag kan pressa. Så där, du lyckas. Jo, du märker ju att det här ser inte ut som normala krigsoffer riktigt. Det fradgar upp munnen på han som ligger med ansiktet uppåt. Okay. Det är blod ur ögonen på honom. Det är en kropp eller fler? Det är flera kroppar. De andra ligger med ansiktet neråt. Och det verkar inte vara några skotthål på dem heller. Nej. Och det är NATO-kläder på dem. Okej. I och med min investigator extra grej där ser jag något ytterligare om jag går runt och spanar på runt omkring för att se hur de kom dit och... Jag har uppfattat att det var du som gick runt dit och studerade också. Utöver först. Det skulle maka, det var mer att spåra och så. Så bra slog du inte riktigt, men de ser ut att ha sprungit i skogen och stupat här typ. Ja. Så de har alla blivit utsatta för någon gas eller något liknande då. Som en tränad kemist. Vad superoptat! Vi är ju superteamet. Ja, jag har ju rätt högt i sånt här också, ja. 2 stycken professor Baltasar som bara... Tror vi att det är något, eller kan jag tro att ifall det fortfarande är någonting farligt ämne på dem som är aktivt? Ja, det måste väl gå på
Är det din teknik eller intelligens? Körteknik är väl närmast. Teknik är det. För jag har en scientist-specialitet som täcker lite biologi och sånt. Körtekniken där då. Yes. Jag rullar den då. Det gick ju inte så bra då. Så jag rör inte kropparna, jag går tillbaka. Rapportera. De har blivit utsatta för någon form av gas eller annat. Jag kan inte riktigt avgöra vad som har dödat dem, men de har inte blivit skjutna. Hade de några saker på sig så vi kan ha nytta av? Jag rörde inte vid kropparna. Varför det? Jag är osäker på ifall det fortfarande är något farligt. Kan vara aktivt. Henry, har inte du koll på sånt där? Kan jag inte kika lite grann jag också? Gör det. Jag klättrar ner och stövlar bort till kropparna och kikar lite grann på dem. Drew, ta kulsprutor under tiden. Ja, okej. Ja, det gör vi. Slå på. Jag slår ett litet getöga på om Drew verkar helt malplacerad där uppe. Shit. Ja. Ta fram tunga artilleriet. Så har jag då scientist. Och scientist. Ja. Jag verkar inte riktigt vara van vid det här stora vapnet. Du råkar ju... du är inte helt ovan vad det gäller biologisk stridsföring och sånt här. Men det är typ något sånt. Du kan inte pinpointa exakt vad det är, men det är nog dumt att ta på kropparna, tänker du. Ja. Du är inte säker, men ni borde ha reagerat redan nu om det fortfarande är luftburet. Ja, jo, precis. Om det hade en sån snabb verkan, tänker du? För det verkar ha haft ett snabbt händelseförlopp på kropparna. Ja, nej, det verkar som vi ska låta de här vara. Okej. Vi får väl missa de grejerna då, men jag litar på er. De borde inte ha... Det borde vara ganska nära ifrån där det hände. Eller så är de dumpade där, det vet man inte heller. Det såg ut som de hade det såg ut att ganska... Såg det ut som det har hänt här, eller? I alla fall. Nej, jag tror inte det har hänt här, men de har nog sprungit därifrån där det har skett. Och så dog de här. Såg ni några spår var de kommer ifrån? Vagt, ja. Någon som kan spåra. Ja, våran eminenta tracker är ju inte här. Är det spaning eller överlevnad som är för det? Ser ut från vilket håll de kommer ifrån. Ja, just det. Överlevnad är ju i skogen där, precis. Det borde ju gå över, precis. Det är nog bättre att spåra med överlevnad. Ja, då slår vi bara en intelligens. Ja, nej. Inga spår alltså. Nej, men då ger vi oss vidare. Hoppa in i bilen, sätter er på era ordinarie positioner så drar vi. Ja, hoppa in. Vi åker upp mot det här hållet till vägen. Försiktigt ifall det är patrull där uppe. Ha gasmaskerna i närheten i alla fall. Yep. Jag vill ha slag igen från båda två. Fordon +1 eller? Eller är det normalt nu när vi kommer till väg? Nej, det är fortfarande skog innan det kommer till vägen, precis. Nej! Oj! Ja, jag slog dubbelskit. Ja. Jag stod fortfarande och funderade på vad fan det kan vara. Jag tänker att eftersom det kommer skit nu så pressar jag väl då. Ja, du kör på. Fordonet tar skada nu då. Det va? Ja. Så sänk... du kör på lite stenar och grejer här i skogen, tolkar det som. Så ni känner och ni håller för lite. Det kändes väldigt plågsamt för bilen. Men varför varnar du inte innan vi kommer hit? Du ska hålla utkik. Ja, nej, jag råkar stå och dagdrömma lite. Så om någon sänker pålitligheten på själva bilen, måste nog göra själva kanske. Pålitlighet till 4 där då. Så jävla civilare.
Men det går ju mecka upp ifall ni känner för det. Du var inte yrkesmilitär, Henry. Du var Jag är civilist. va? Ja. Nej, jag är så under ett tönt. Ja, ni ville upp dit, men eftersom spaningen brutalt misslyckades och du ändå lyckades köra, så märker ni att det verkar vara saker ni kör över som är mer än bara kvistar och stenar. Det verkar vara kroppar också. Ni befinner mitt i ett militärläger. God. När ni kommit ut ur dungen så är det fullt med sån här militärtält. Du menar att vi kör på allierade, alltså levande allierade? Nej. Det ligger kroppar utspridda längs marken. Det hade ju annars varit en fin entré, liksom bara braka in i ett allierat läger och man bara, oj. Ja. Jaha, oj, tjena. Det kanske var här de dog. Eller det är här de blir smittade. Ja. På med gasmaskerna. Ja. Japp. Har jag en gasmask? Rättelse, ni har inga gasmasker, ni har skyddsmasker. Ja. Det är stor skillnad på gasmasker just för biologisk tidsförsel. Ni andas fortfarande luften med skyddsmasker. Jag har ingen. Jo, det ska vi ha. Ni har 3 stycken. Ja. Ni fick det tillsammans med pappen. Ni hittade det. Okej, ni vet proceduren vid det här fallet. Vid det här laget. Drew, hoppa ut och kolla vad det kan ha hänt här. Jag står med bilen på tomgång och Henry har bössan i luften. Ja, ni behöver inte slå, eller ni kan ju slå en spaning, men alltså det är rätt uppenbart. Ni ser samma tecken här på liken, och det finns även ett par. Det är rätt många som har skyddsmasker på sig. Okay. Men det verkar inte ha hjälpt dem. Finns det tecken på typ fåglar eller någonting här? Jo, det finns fåglar också här på marken. Ja, men det är inga fåglar som fortfarande lever här. För jag tänker det är ju ganska mycket. Kaniner eller rådjur eller? Ja, nej, men jag tänkte på typ massa kråkor och korpar. Då får ni slå en överlevnad och kolla av det här måste vara ryssarnas nya biologiska stridsmedel. Vi borde ge oss iväg härifrån fort. Frågan är bara om det hade suttit i så hade vi ju varit drabbade redan. Jag fick 2 lyckor där på ett intelligens för överlevnad. Men om det här är vad jag tror så är det väldigt exponentiellt. Du hittar inte mer än ett par fåglar som ligger döda på marken också. Okej, men inga... Det är inte så mycket, inget djurliv här. Nej. Hur ser vägen sydväst ut? När man tittar alltså. Sydväst, det är skog här. Ja, ni har inte kommit upp. Alltså, jag får visa lite tydligare här. Det var innan ni kom till vägen ni hittade lägret. Så det är väl här typ. Okay. Ja, men då se, alltså Drew, kolla om det finns något tält eller liknande där det inte finns några lik eller någonting som du bedömer, och du får använda eget huvud som du bedömer att det kan finnas saker som du kan plocka med utan att utsätta dig för smitta. Det finns ju en risk att all utrustning här är påverkad. Men då är vi redan kontaminerade, va? Ja, vi har ju inte klivit ut än och vandrat runt. Henry sitter i kanontornet. Henry, stäng tornet och stäng luckan efter det. Yes. Okej, jag hör er oro så vi tar oss upp till vägen lite. Ja, det får ni ändå samla lite, för att det är en rätt fruktansvärd syn det här med allierade som det ändå är. Som ni ser liggande här framför er. Så att jag vill att alla tar en stress, och ni blir rätt skärrade här faktiskt och får sätta er ner. Men vi måste ju härifrån. Det tror jag vi inser även om vi är stressade. Oh ja. Ja, så vi tar oss upp till vägen här uppe. Där jag pekar. Men då får ni kör ni runt eller kör ni igenom lägret då? Över kropparna. Då backar ni en bit ut igen då och så kör runt. Jag försöker kolla om man kan se vad det är för
vilket arméläge det är, om man kan se om det är pluton eller regemente eller något sånt där, om det... Det är inte jättestort, men å andra sidan så var det inte så många överlevande heller innan. Det är väl ett kompani, skulle jag kalla det för. Så det är väl någon större byggnad, eller ett större tält och något till. Men jag tänkte om de har några fordon här, så borde man se om de har några beteckningar på fordonen, vilket kompani det är eller något sånt. Ja, det har det säkert. Ska se här. Om du vill ha det specifikt. Ja, det är någon... jag har inte det utantill här nu vilken det är. Det är en av era vänkompanier eller vad? Okej, men det är amerikaner då alltså? Ja, precis. Ja. Det är Marines? Ja, vi säger att det är Marines. Nej, men... Ja, en sak till som vi tittar när vi ändå liksom kör så nära liken. Hur förruttnade ser de ut att vara? Ser det ut som att de har dött precis nyligen eller för några dagar sedan? De är inte ingen förruttnelse på dem. Så det har hänt ganska nu liksom. Och det är ingen... Det bara en begynnande liklighet också på dem. Precis. Okej, då ska vi inte uppehålla oss, absolut. Nej, men vi fortsätter upp till vägen på västersidan här. Ska jag slå tärning? Ja. Eller samma ruta? Okej. Ni har stannat och bara kör igen, så då slår ni. Yes. Ska jag slå nytt span eller? Yes, om du vill spana. Om du vill lyckas den här gången. Får vi se. Jajamän. Ja, väldigt bra. Ja. En sån kombo här. Ja, men då kommer ni upp till vägen. Vad gör ni därifrån? Om ni inte stannar och bara kör vidare. Ja, det var nu vi ville se vad det fanns för något sydväst då. Alltså, vad ser man på rakan där? Vänta lite här. Ska vi se vad det blir. Annars är ju alternativet att vi tar den här lite öppnare terrängen nordväst här till vägen här uppe istället för att köra ner till Lindesberg. Lindesberg. Precis. Så efter har vi några. Jag tror ni, ska vi köra om det inte är öppet hela vägen här nu så kör vi nordväst va? Ja, så det var lite... Det var spännande att se någon av tätorterna och vad det är för sorts överlevare. Ja, definitivt. Ja, det är passande. Längs den här vägen du så lyckades så bra. Det blir en sträcka här som ni har lite sikt längre bort i horisonten. Och då ser ni den välkända siluetten av T-72. Russian tanks. I en blockad där längre fram där. Och sandsäckar. Där. Ja. Nej, men då är det nordväst som gäller. Vi uppehåller oss ju inte här. Jag har glömt mitt klippkort för luftsupport. Jag har ju radio. Är det någon som kan anropa så kan ni ju sysselsätta er med det medan vi kör här. Ja, du kan väl ge ett försök. Han gör inget vettigt. Jag har mäcklat rätt mycket. Det har bara blivit eftermiddag här nu. Jag bara håller koll på tiden här. Ja, ska vi... Och i terräng. Så att då ger ni upp här vid, vad är det för ort? Jag borde ta en riktig karta också så jag ser mindre orterna. Men ja, vi kör på det här förenklade kartan. Ja. Vi hade en radio också va? Ja. Vi har två radio. Vi har en rysk och vi har en som jag har haft med mig. Okej. Från flygvapnet. Jag kan ju ta den ryska och se om... Det bara blir lite hungriga och törstiga framförallt. Men det kan vi kan slå läge först då. Men jag kan ta den ryska och se om ifall vi kan höra någonting. Här är det vatten, skogsbrand, så det är rätt öppna, nedbrända ytor och lite enstaka träd. Men går det att hitta en plats och gömma oss lite eller? Så att vi kan göra dagläger. Slå en survival. Alla? Den som försöker hitta någon plats och köra det. Du som kör då kan ju göra det. Ja. Får du hitta någon lämplig plats.
Survival. Alltså jag tänker annars att det är han som reconar som får i uppdrag. Henry, leta upp en plats så vi kan se till när du ser en plats. Recon är väl rimliga, precis. Ja. Yes. Se till när du ser en plats som är bra att stanna på. Ja, det här är perfekt. Men vi har en 500 en gammal gruva här längre fram. Ja, men jag kör in där. Och så lägger vi på lite grenar och käkar kalla ärtsoppor eller vad vi nu har med oss. NATO har inte ärtsoppa, va? Nej, de har något annat. Oj, shit. Se här, jag hade 2 sådana domestic food kvar som vi hittade. Ni kan ta maten vi hittade så äter jag en av mina egna. Okej. Ja, då stryker jag de här 2. Under tiden som vi äter så tänker jag sitta med den ryska radion och se om vi kan höra något där. Ja, där måste vi installera i bilen först. Okej, det är en sån. Ja. Ja. Då är det inte så mycket jag åt nu. Men är det teknik för att installera den, eller? Ja, det kanske inte tar så lång tid. Teknik? Ja, det skulle du kunna om du vill stanna här ett tag och hålla på. Det kommer nog ta ett skift och hålla på och mäckla med det, tänker jag. Ja, men jag känner att det kan vara en vettig investering. Men om då stannar ni här ett tag? Eller vad säger chefen? På kvällen? Hur lång tid tror du att det tar dig? 5 timmar kanske? Ja. Ett skift, tänker jag. Ja, det blir väl något sånt. Då avvaktar vi, då tar vi oss en liten bit till. Du hittar ett perfekt läge här. Okej, vi stannar här och vilar och bildar oss en uppfattning. Vi kan göra så att Joe, du får göra en liten mini-recon upp till nästa ruta och kolla vad vi har åt nordväster. Och så tar du den vägen söderut hem. Bara här på kanten, alltså du springer inte iväg för långt här. Och så minsta lilla rörelse, bara iaktta, inte konfrontera. Ja, det kan jag. Ja, men då sätter jag igång och skruvar på. Jag sätter mig i kanontornet under tiden han håller på och meckar och håller ett slööga på omgivningen. Nu ska vi se här. Vill jag ha någon recon från de som gör recon? Jag kommer ju ta mig runt här då, så att jag slår ett recon här. Jag har inte tur med tärningen alltså. Du trampar igenom här. Jag är på väg att falla igenom. Det verkar vara någonting under här. Okej. Jag vill ju gärna inte falla igenom. Ska jag slå en recon från kanontornet eller? Det är någon ihålet här under marken. Från kanontornet, så det kan du göra också. Faller jag ner eller? Nej, du faller inte ner. Du får loss foten. Nej, men jag vill undersöka vad det är. Ja, det verkar vara ett djup där under, mörkt. Okej. Vad är det jag tampar igenom? Typ en metallskiva eller? Det är jorden, marken faller ner i någon ihåligt under marken. Och gräver lite så kan du få upp det hålet lite större så du skulle kunna komma in. Nej, men det gör jag. Jag försöker undersöka lite vad det är. Du ser inte så mycket där inne. Har du någon ficklampa och grejer eller? Nej, tyvärr. Men jag slår ett slag här för att mecka med radion då. Mm. Ja. Ja, du verkar komma på rätt käll. Det känns som att du är på rätt väg. Ja. Det här känns bekant, tycker du? Mm. Det här borde du nog kunna fixa. Ja. Frank under tiden. Dirtman. Ja, Dirtman, förlåt. Dirtman. Det är något som prasslar här lite närmare dig. Jag riktar vapnet ditåt och spanar lite mer intensivt. Kan jag slå? Prassla lite vidare. Ja, du ser ingenting än förrän det kommer ut en liten hund därifrån. Byracka. Hello there, doggy. Säger jag för ganska låg röst. Ifall det kommer en följare, en ägare, ser det ut att vara en militärhund eller ser det ut att vara en typ jakthund?
Eller en civil liten Jag chihuahua. har en exakt bild på vad det är för typ av hund. Jag undrar och bara visa om det är bilder i det här en Laika eller om det är gränssnittet. en Buster liksom. Ja, jag trodde det var enkelt att bara ladda upp en bild, men det var det inte. Handout. Så, avstå och visa spelare. Sådär. Här är hunden, lite skabbig, kommer fram och tittar på er. Det ser ju inte ut att vara en stridshund då. Den har inte koppel på sig. Nej, den har ingen koppel på sig. Hej på den killen! Hallå där! Viftar han på svansen eller ser han... Han viftar lite på svansen. Han Henry, går fram. du har besök. Lite. Jag tittar upp från mäcklandet. Se till så att han inte har någon som följer efter honom bara. Okej. Ja. Jag fortsätter sitta vid vapnet och är beredd ifall det kommer någon med trampan genom skogen. Ja, nej, men jag klättrar över bilen och sträcker lite försiktigt fram ena handen till hunden samtidigt som jag håller min pistol i andra. Ser om han är... Jag går fram och slickar dig på handen. Precis. Ja. Han är väldigt inställsam och tillgiven. Kliar lite bakom öronen sådär. Han ser väldigt överlycklig ut. Bara sparka med benet. Jag spanar runt från det hållet han kommer ifrån. Se om det verkar vara något mer som kommer därifrån. Ja. Det får ni slå en recon i så fall. Om det är det ni gör. Alltså, tärningarna är ju med oss. Ja. Nej, det verkar inte vara någonting efter. Ja, nej. Det verkar vara nej, hunden verkar vara ensam. Har vi något vi kan sticka till honom? Han ser rätt mager ut. Ja. Jag gav ju bort mina tuggummin sist. Jag tror att tuggummin är inte så bra för hundar. Ja, det är möjligt. Ni har, Nej, men vi har... ni har öppnat och ätit kalla konserver under tiden ni andra, eller? Ja, så det kanske fanns en anledning till att han kom liksom. Ja, men det finns lite rester kvar där säkert så man kan få sig lite munsprit. Ja, ger ni mat från er mat, eller? Ja, jag skrapar ur de sista konservresterna där och ger han. Rester går upp rätt snabbt för en fullvuxen hund. Ja. Om det inte ger en ranson av er egen mat. Nej, jag släpper inte till någon mat. Nej, jag är väl inte tillbaka ännu. Ja, Nej. Det är lite ont om de ransonerna. Tänker att har han klarat sig hittills så får han klara sig framåt också. Har ni strukit vatten och mat? Mat har strukit, vatten har strukit. Inte vatten. Ja, just det. Vatten. Clean water. Oj, det var inte mycket vatten kvar. Ja, just det. Men du, vi spenderade ju där i början med att vi skulle samla vatten och höll på att köta om det. Men ni pratade om det. Då får ni fylla på ifall ni gjorde det också. Ja. Ni har liksom bara så många flaskor som ni har, så ni kan ju fylla på dem med nya. Ni behöver inte kasta flaskan efter ni dricker. För hur mycket vatten får det rum? Så fick vi ju... Ja, hur många ransoner har ni från början? Så många flaskor har ni ju. Jag räknar med att en ranson är en flaska. Okej. Ja, men då så. Sen hade vi ju kantinen också från jeepen vi hittade. Ja, precis. Men de tog vi ju i förra gången. Ja, nej men det verkar... Ja. Nej, men jag sitter kvar vid kanontornet så att... och så väntar vi på Drew då. Ja, nej, jag fortsätter med... Kan du få fortsätta pilla? Ja, han fortsätter hålla på och pilla och där. solen är på väg ner då. Kommer inte Drew, eller? Nej, solen är på väg. Jag blandade ihop. Jag trodde det var han som höll på att pilla. Det är ju Henry som pillar. Drew, slå. En spaning igen. Gjorde du det när du gick iväg så har du lyckats. Ja, så det är ingenting här i trakten. Då är det då han trampade igenom. Ja, precis.
Nej, han misslyckas väl? Ja, okej. Okej. Eller hur var det? Jag tror jag alltid misslyckas. Så. Ja, nej, det är lugnt. Ja, idag ska Henry slå alla tärningar och du ska inte slå tärningar. Precis. Nästa gång gör vi tvärtom. Nej, jag tar mig tillbaka. Nej, du känner försäkrad om att det är helt safe. Det finns inte ens något krig utanför här nu. Inga problem här. Men oavsett om du känner rätt trygga och den här hunden och allting verkar sällskapligt, så får ni rätt obehaglig känsla i den här gruvan, känner ni? Okej, ja. Gruvan? Ja, just det. Mm. Ja. Är det en gruva eller som ett dagbrott? Eller liksom... Nej, det är en grottingång till gruvan och så. Ja. Och det är en gammal nedsänkt gruva. Det hade jag ju missat. Det var därför det var perfekt att köra in bil och sånt här, tänker jag. Men har vi någon ficklampa då? Nej, jag har ingen ficklampa. Men ja, det får vi försöka sno en någonstans då. Men vi gör så här, att vi placerar om bilen och slår på strålkastarna och riktar in dem i hålet för att få massivt ljus in där. Och sen nu har ju Drew varit ute och sprungit, så nu ska du väl få vila lite. Drew sätter vi vid kulsprutan och skilla. Okej. Då går jag in i grottan och ser om det finns något. När ni slår på strålkastarna så tycker ni för en sekund att ni ser någonting där borta. Någon skepnad. Fast när ögonen vänjer sig så är det inte där längre. Där borta var? Längre bort inne i grottan. Inne i grottan? Ni hör ingenting, men hunden börjar skälla helt plötsligt. Såg ni att det var något där inne? Ja, jag tror du såg någonting. Ja, jag såg det med. Täck mig. Var kommer hunden ifrån? Henry, ta kulsprutan. Drew, häng med mig. Okej. Drew, smyg försiktigt in. Kolla. Bara stick in huvudet försiktigt. Jag är precis bakom dig med draget vapen. Okej. Just det, ganska mounta vapnet. Vad var det vi fick? En AK-74. Undrar om jag har mountat den. Jag tror du ska ha där. Hur gör man för... Jag plockar upp min pistol. om du trycker på stjärnan där. Ja, jag har gjort det. Jag är precis bakom dig. Jag plockar upp pistolen för säkerhets skull. Så ska jag väl smygande ta mig inåt. Jag för en hand mot min handgranat som hänger i västen och kollar så att den är kvar. Ni kommer in, det går rätt långt in och ni har ingen egen belysning. Det är bilens belysning som ni har i ryggen när ni går dit. Så att ni bildar rätt mycket stora skuggor framför er eftersom ni har belysning i ryggen. Och det börjar avta efter ett tag och det verkar vara något schakt neråt här. Med någon sån där vagn där, vad heter det, som man firar ner. Okej. Ja, det är nog lite för farligt för att ta sig djupare in här då, eller försöka ta sig upp det här. Jag tänker att vi inte ska slå läger här, hur perfekt den kändes. Men om det var så att vi alla tre upplevde att det var någonting här inne, så ska vi nog ta oss vidare innan vi slår nattläger. Det kan nog vara en bra idé. Det är så synd på den här gruvan alltså. Ja, men har du något att lysa med? Nej, tyvärr. Så jag förstår dig. Vi har inget val. Då är vi rätt körda om vi går in där. Ja. Vi kan inte riskera att någon faller ner i ett schakt och blir liggande liksom. En utstucken benpipa är det sista vi vill ha nu. Hur lång tid behöver du, Henry, för att bli klar med det där du håller på med? Ja. Alltså medan han pillar, då får Drew sitta vid kanonen och så försöker jag att anropa vänliga trupper med min vanliga radio. Du känner att det kommer bli helt omöjligt för dig att fortsätta pilla när du kör ett terrängfordon och skuppar. Det är så pass mycket detaljerat. Men vi kör ju inte. Alltså, om ni ska köra iväg.
Jaha, ni ska vara kvar. Okej. Vi är kvar en liten stund till, men jag frågar honom hur lång tid han behöver. För Han behöver framåt natten här, för att det behöver det skiftet ut. Framåt natten? Nej du Henry, du får avbryta och fortsätta sen. Vi drar. Ja. Yes. För solen är på väg ner här nu. Vill vi ha med oss hunden eller Det inte? är oktober, sa jag, va? Ja. Alltså det är inte en dålig idé att ha med sig den faktiskt. Han står och tittar in mot gruvan, fortfarande hund. Jag kan locka den med mat. Kan du få med honom utan att slösa mat, så absolut. Jag prövar att vissla på hunden. Han vänder sig om och tittar på den. Kom. Jag så här, klappar på sätet. Han tvekar inte en sekund, han hoppar in. Han är rätt bra. Sällskapssjuk. Perfekt. Vad ska han heta, Henry? Ja, jag vet inte. Man ser rätt utmärglad ut. Drew igenom ett namn. Stick till honom en portion av mina då. Eller hur mycket har ni? Jag har 3. Han kan få en av mina. Okej. Stick till honom lite mat. Är det någon som så ger lite vatten till honom också? Ja, vatten har jag inte så mycket tyvärr, men mat Ja, men kan jag har vatten till honom. Han får en av dem jag fyllde på i floden. Eller i ån. Nej, men jag tycker... Häller upp det i någon hjälmen och sånt där, eller? Ja, eller något. Han får heta Lincoln, så det är jättebra. Vad bra. Väldigt bra namn. Ja, han stafsar in sig lite. Det blir svårt att dricka när ni kör. Om ni ska köra annars. Jo, men vi ska vidare upp hit. Dit. Dit. Då vill jag ha ånyo. Nya slag. Yes. Det bara blir svårt för det börjar skymma nu. Så då vill jag ha minus mer här då. Då vill jag ha ett -2 på slaget. Ska jag få något minus för spaningen? Jag pressar. Får jag något minus på spanen eller? På spanen? Ja, det börjar skymma så du får -1. Ja, jag lyckas inte så bra med att köra. Ja, men du lyckas med en i alla Ja, fall. men du lyckades med en. Ja, lyckas med Det är lugnt. Så länge ni får en lyckad. Och jag lyckas med en på spanen. Precis. Så att ni kommer upp här. Kan flytta er. Jag har väl inte lyckats med en. Jo, det gjorde du väl? Jag tyckte precis 8 det. står det. 1 står det. 8 är ju lyckad. Jaha, då hade jag inte behövt slå. Ja, men först fick jag en 3 och explosionen. Sen Jaha, efter när jag pressade lyckades du. Precis. Ja, precis. Ja. Det innebär väl att jag får en stress eller någonting, va? Av någon Nej, fordon så är fordon skada. Du kör över någon sten igen här och skrapar och ni bara det ryser i ryggraden på er. Det här kändes inte skönt. Det var inte bra för cancer eller vad ni kallar bilen för. Ja, jag gör ju det. Jag vet inte vad ni andra kallar det. Kanske är dags att börja meka lite med cancer och rusta upp. Vi får se till så vår mekaniker kommer tillbaka. Men vad ser vi här då? Ni ser här. Ni kommer ut ur det här området och kommer mot en... Jag tänker ju att vi ska ju inte till den korsningen där framme, för någonstans där ryssen står så är det ju där. Utan vi kanske ska... det är en utbränd svart bil här framåt på vägen. Där det hänger en uppenbart död person med revbenen som sticker ut och är rätt bränd genom sidodörren. Ja, Drew, you know the drill. Ett lätt regn börjar trumma på biltaket här och på ert biltak. Den utbrända bilen, den är ordentligt utbränd, eller? Ja, den ser väl utbränd ut, ja. Det kommer inte finnas någonting där. Gav jag just en order att du ska kolla bilen, eller? Okej. You are the man. Sist jag hörde.
Nej, jag poppar ut, går fram och undersöker bilen. Jag tar en hjälm och ställer upp och ner på taket så länge. Ska vi samla lite mer vatten? Ja, det är lite lätt regn här så att det samlar på lite, men det är inte mycket. Du går fram mot bilen. Det är svart bränd bil som luktar bränt gummi och rätt vidrigt, lite kolbränt lik. Ja. Som hänger ut genom ena sidorutan. Det ser lite skotthål i sidan av bilen också. Ja. Ser det ut som att det finns någon del av bilen som har klarat sig? Ska du börja rota i den? Jag försöker undvika den innanmätet och sånt, och det ser rätt utbränt ut. Men om du ska kolla i motorn och sånt, tänker jag, eller? Ja, precis. Eller ska du kolla igenom kroppen, menar du också, eller? Nej, inte kroppen. Jag undviker det. Det är lite för groteskt, liksom, den här sönderbrända kroppen. Så, men jag kan kolla jag kan kolla motorn och bagagen, om den verkar ha överlevt någorlunda. Motorn ser rätt bränt också. Jag vet inte, får kolla närmare ifall du kan använda några delar här. Yeah. Som nöddelar. Det kan vara bra. Du lån T6 eller T3. Inte teknik. En T3. Okej. Bra försök. G-streck är det. Du har ikoner längst ner annars. Som du kan Ja, fast inte för DT, tror jag inte. Nej. 3. Ja, det är en 3. Precis. Du lyckas roffla ihop av det här som är kvar 3 stycken fordonsreservdelar som du skulle kunna ha till er egen bil. Ja, jag går ju tillbaka och ger dem till Henry då. Ja, och då ska vi se här. Bra, Drew. Har du kollat igenom allt så vi kan dra vidare, eller? Var det mer? Det kan finnas. Du får 5 minuter till, men ta inte så lång tid på det som du gjorde nu. Nej, jag ska bara kolla på bagagen med. I bagaget hittar du ett fältkök faktiskt. Oj, okej. Det väger en halv enhet och ger survival +1 när ni lagar mat i alla fall. Drew, hittar du något, eller? Ja, se här. Visa upp fältköket. Ja! Finemang. Kan ju vara användbart. Frågan om vi kan få fräs med våran förstörda bensin kanske. Kanske är för fult för det. För förorenat för det. Jag vet inte. Jag har aldrig prövat att använda bensin i ett sånt där. Alltså det borde ju brinna. Det är ju bara att det kanske inte är så effektivt. Men vi väntar med det till vi slår läger. Vi drar nu innan det kommer någon på vägen. Yes. Det är väl lägligt att... vad kan klockan vara nu? Framåt 6-7, eller? Ja, nu har solen gått ner. Ja. Nu kommer hit. Så jag tänker att vi drar dit upp, norrut och... Det får du köra helt i mörker här nu då, och då blir det svårt. Ja, men det är väl någon åker där ser det ut som. Vi kan fortfarande hitta påstegen. Men vi kör sakta, vi har lyktor, vi kör försiktigt upp där och försöker hitta läger. Vi håller oss till gölen där till höger, åt öster, så att vi kan fylla på vatten igen. Yes, men då slår jag ett spaning då kanske. Och jag slår köra. Okay. Jag får inte upp min karaktär. Varför får jag inte det? För att jag inte trycker på den. Jag fick 2 på spaning. Yes. Bra. Jag slog 2 lyckade på köra i alla fall. Ja, ni såg 2 lyckade var, så att det var enkelt att se. Okej, precis. Det var bra. Hit sa ni. Eller? Ja. Precis i det östra hörnet där gölen är. Så att vi kan fylla på vatten. Vi ser inget djurliv här, eller? Slå en recon när ni kommer fram här också. Där vid gölen här precis. Det är väl en campingplats här. Ja, men då slår jag ett spaning här för när vi kommer fram. Är det en campingplats där? Ja. Sån här turistcampingplats eller en fri campingplats?
Fikampplats med ett par utebord och något utedass där. Okej. Ska vi Bra. spana allihopa? Känns som att vi har hittat den perfekta lägerplatsen. Vilket till och med skita i lyx. Ja, men visst. Absolut. Han som håller span får stå ett slag till. Okej. Ja, nu är det tur det. Oj, Ja, oj, oj. det är någon som kommer gående där borta. Genom Ja. skogen. Jag ser någon i skogen. 2:00. Drew, håll reda på hunden. Okej. Henry? Jag täcker. Ja, jag går bortåt försiktigt. Jag har k-pisten eller automatgeväret på ryggen, men är på ett sätt så att jag snabbt kan dra upp det framåt. Det är någon spenslig, längre, äldre man som kommer lunkandes fram. Han har någon dunjacka som är lite sliten och bandage på armar och runt halsen. Hallå där! Please. Food. Klar lite så här. Can you spare food, please? Stay there. Stay where you are. Yes. Vem är du? Me. Vad heter du? Nobody. I am nobody. Vad heter du? Per. Par? Per. My name is... no matter. Var bor du? Far away. Burnt down. Var sov du i natt? In the woods. Är du ensam? I'm alone. Yes. Har du sett några fiender? Enemies everywhere. No like Russians. Nej, men USA. Du kan vara tyst nu. När såg du fienden sist? Enemies every day. Me stay away. När såg du en fiende sist? Du ser smart ut. När såg du en fiende senast? Today. När senast du såg en fiende? Today. Var var du då? Further down the road. Längre ner på vägen. Är det du säger? Yes. Ja. Hur många fiender var det? Plenty. I stay away. I don't go near enough for them to see. Kan du peka åt vilket håll de var? Han pekar nog nordväst. Har du någon övernattningsutrustning? Han har en ryggsäck där precis med sovsäck ser det ut som. Yes. Vad heter byn du kommer ifrån? Sater. Jaha. När åt du senast? Many days ago. If you can spare food, really, God will praise you. God bless you. Stanna där. Gå ingenstans. Stanna där jag kan se dig. Mr. Kemisten där får slå ett slag. Ska jag slå ett slag tycker du? Ja. Teknik. Ja. 2 stycken. Yes. Det här känns kanske bra att hålla lite avstånd på honom. Ja. För han verkar ha bandage av en anledning på stora delar av kroppen. Och det verkar vara stora fläckar i hudskador. Dirtman. Du ska nog hålla lite avstånd från han. Skjut honom. Vi kan inte bara skjuta honom. Tyst. Skjut honom. Okej.
Det är väldigt dramatiskt att skjuta en försvarslös person. Så du, Ja. både du som ger orden och du som gör det får ta en stress. Ja, då lägger jag mig på golvet och vilar. Har du det även ifall du lägt en stress för? Jaha, vi har väl bara 3 där? Nej, det beror på vad ni har för egenskaper. Det är olika personer. Nej, men jag säger det och så sätter jag mig i baksätet och stoppar huvudet i madrassen och Biter i kudden. Ja, biter i kudden och försöker att liksom tänka på ett av mina finaste barndomsminnen. Medan jag väntar på att skottet brinner av. Ja, något sånt där blir det faktiskt. Vi kände att det här var inte rätt. Förhoppningsvis så är hunden där. Du blir väldigt ångestfull över det du gjort faktiskt. Så jag sträcker fram en hand till hunden och försöker liksom hålla om dess tass. Liksom. Och som att jag försöker trösta hunden mer än mig själv. Yes. Det går att samla dig tillfälligt. Men jag försöker att hålla för hundens öron så att jag inte behöver höra smällen. Ja, men pang. Jag var inte säker på att du skulle göra det faktiskt. Ja, det blir mer varningsskott än... Du tar stressen då. När du skjuter här så snabbt utan att uppenbart sikta eller någonting så tar han benen på ryggen och drar iväg. Han fattar galoppen. Ja. Vad det innebär. Jag kommer ju ropa efter honom. Incapacitated by stress. When you have suffered the stress equal to or in excess. Det är första personen som blir där då. You're incapacitated by stress. Du är helt oförmögen att röra dig och paralyserad av rädsla för dina indecision och breakdown in despair. Det var precis det du gjorde. Man kunde snacka honom ut ur det. För tillfället, ja. Om ni slår en command. Den enda som har commanden blir jag. Ja. Men du kan klicka på det och försöka göra det. Det är svårt när egen befälhavare bryter ihop. Yeah. Ja, jag ligger där i trunken och kelar med hunden apatiskt. Är det någon som försöker ta någon till sans? Ja, vi kan testa och... Hörru, chefen. Ryck upp det här nu. Nej, det går inte så bra. Det är ingen idé ändå. Ja, nej men... Du behöver sova. Det är just det du behöver. Han behöver sova, ja. Ja, nej, men jag tar ett varv runt den här campingplatsen. Och ser så det inte är något annat skumt här i närheten. Ja, det kanske finns grejer där ute så det är väl bäst att kolla lite. Ja, just det. Ska du scrounge eller någonting, men då får ni ta ett skift till det. Men ni är ju jävligt trötta nu. Ni skulle ju vilja sova faktiskt. Nej, jag tänkte bara ta ett span runt så kolla så det inte finns några fler folk i närheten. Ja. Nej, jag går till 6 då. Okej, du tar första lägervakten betyder det. Är det någon som gör upp lägret här? Jag vill ha ett roll för den som slår upp lägret. Ja, det får väl Joe göra då. Ja, okej. Det är bara han kvar. Ja. Jag kan slå upp läge då, ja. Bara har du inte överlevnad så får du bara slå ett intelligens. Okej. Ett intelligens. Oj, det är kanske inte det bästa att slå upp läge, men okej. Ja, det har lyckats för mig. Ja. Ja, titta. Ja. Ja, det lyckas bra. Då slipper ni få slå på campingmissar. Då är det bara att sova. Annars du får slå en spanare under tiden de andra sover. Dartmouth ser lite konstig ut. En lyckad. Ja. Mental trauma under tiden då. Roll EMP the next time you rest. Roll attributes. If a roll fails you develop. Okej, slå EMP, Frank. Karisma. Oh. Hallå.
jävligt bra. Vad innebär detta? Du lyckades. Du slipper du en mental trauma. Ja, okej. Jag hade hoppats att jag blev så här. Wehi! Men jag sätter väl tillbaka min galna gubbe då. Ja. Och läker en stress då under natten. Ja, men då kanske jag kan ta på mig glasögonen igen. Det gör vi allihopa, va? Yes, alla som sover. Det gör ni väl alla. Och som är mätta och inte törstar och inte nedkylda. Yes. Och ni lyckas väl ge upp en eld här. Ja. Jag tror att ni hör mig snyfta under natten. Att höra en vuxen man som ligger och hulkar av gråt är inte vackert mitt i brinnande krig. Men samtidigt så är det ändå rätt åt Dirtman med tanke på den orden han gav. Det kan man ju tycka. Mm. Säger du det? Rätt åt dig! Jag sover gott istället. Ja. Men Henrik kanske påverkas av gråtandet på ett annat sätt. Han känner ju Dirtman bättre. Jag var dessutom den som valde att utföra orden. Så att det, Ja, nästan i alla fall. Nästan. Precis. Nu är det så här att under natten så händer det inte så mycket förrän dagen gryr här. Precis innan ni vaknar så är det ju en eldvakt. Jag vet inte, du sitter väl inte hela natten, ni turas väl om? Ja, det måste vi göra. Vem är det som sitter i sista skiftet? det kanske är så att jag har blivit lite piggare i slutet av natten där. När jag Du fått som sova. är lite harrad dessutom då, när du sitter i sista passet, har tyvärr en skottlossning här på morgonkvisten. Verkar den vara precis i Den ekar närheten, genom eller? skogen. Eller ja, det här öppna fälten här runt omkring. Jag tar mig upp till bilen där de andra ligger instuvade och lägger en hand på hunden för att den inte ska skälla. Och så skakar jag till de andra och drar dem i kängan så att de vaknar till. Det är skottlossning här borta i skogen. Okej. Ja, Gör er ordning för avfärd. jag klättrar upp i tornet. Borde vi inte undersöka vad det är? Men gör er ordning för avfärd och sen så när vi har allt klart så undersöker vi. Okej. Det är ett skott ni har. Kan jag avgöra om det är jaktvapen eller Och du slår militärvapen? vapen tycker jag. Skytte är väl den rimliga färdighetsslag. Vad? Egentligen så borde du slå intelligens och skytte, men jag vet inte om det går att kombinera här. Du kan väl slå vanliga manuella tärningar då för intelligens och skytte. Vi kombinerar. Intelligens Vi freebasar lite. Sådär, men det låter som ett jaktgevär. Okej, när vi har fått i ordning all utrustning så att vi tycks veta vad det är så ber jag Drew ta med sig hunden och undersöka vad det handlar om. Dirtman, har du en kikare i närheten? Nej, Men fan, men, vi var Nej, överens. vi har ingen kikare. Vad tänkte du? Nej, jag tänkte bara se om man kunde spana bort mot var det skottet kommer ifrån. Nej, men gör så att jag följer med. Drew, du och jag tar oss bort. Henry, du sitter här i kulsprutan. Vi lämnar hunden med Henry då. Nej, men vi tar med oss hunden. Den kan visa sig duglig. Det kan ju till och med vara så att det är ägaren till hunden som smäller där borta. Ja. Sant. Jag spanar runt här så vi inte blir påhoppade bakifrån eller någonting. Vi tar oss mot det hållet jag hörde smällen. Jag avslutar på den här cliffhangern här. Så vi hinner göra avrollningen här Okej. Yes. i tid. När ljuset bryter genom skogen här så börjar ni röra er mot det skottet var då. Vi har gjort något improviserat koppel av något skärp eller någonting sådär. Ja, just det. Ja, det kan vi göra. Gott. Ja, då får vi med honom också, byröka. Men
då tar vi och rundar av här. Eller egentligen tänker jag, den som hunden verkar ty sig mest till är ju den som för honom. Drew var ju den som tog hand om honom i början. Jag var den som låg och hånglade med honom under natten. Så du får nästan beskriva vem han verkar ty sig till. Han är överväldigad i alla och bara på sällskap. Ja, okej. Bästa kompisar! Bästa kompisar! Och den känslokalle Dirtman bara, potentiell mat. Det som behöver någon att ligga och krama på nästa gång. Ja, precis. Alltså skjuta gamla gubbar, va? Men skulle du skjuta hunden då kommer vi... Men har ni djupdykt lite mer i det här överlevnadsaspekten av spelet? Ja. Som är det jag gillar mest i det här. Det är uppbyggt väldigt mycket för ett utforska och överlevnadsgrejerna. Allt behöver inte vara strid hela tiden. Mer moraliska konflikter. Ja, nej, vi har undvikit allt vad strid egentligen heter den här gången. Ja. Vi får se vad som väntar bortom krönet här nu då. Tack för mig! Ja, tack själv. Säger man tack ni som tittat när vi inte har sett. Det var nice, så jag ser fram emot nästa gång.